Nästa talare är engagerad inte bara i TED-studien utan i ett antal andra studier också som i förlängningen syftar till att kunna screena barndiabetes. Barn som ännu inte utvecklat diabetes men har hög risk för att utveckla det. Kanske att man också ska kunna behandla dem förebyggande med oralt insulin. Och därmed alltså slippa nålar och grejer. Vår talare är engagerad vid Lunds universitet och har väldigt mycket intressant att berätta, har en känsla av. Helena Elding Larsson, välkommen hit. Tack så mycket. Det är härligt att studien heter precis som du. Visst är det? TED-studien, absolut. Jag jobbar också i samma team som Tore och Åsa. Så jag jobbar också med barn med diabetes. Jag ska prata om den här studien om screening av nyfödda för en ny studie med oralt insulin. Men jag tänker ta lite bakgrund forskningsmässigt också innan. Så att, för det gör att det blir lite lättare att förstå det hela. Som ni vet är typ 1-diabetes en autoimmun sjukdom. Och en autoimmun sjukdom är egentligen en sjukdom när kroppens vävnader av någon anledning börjar attackera. Att immunförsvaret börjar attackera kroppens vävnader. Och det är ju någonting som går fel egentligen. Och det som händer då vid typ 1-diabetes är att betacellerna attackeras. Och då slutar man producera insulin. Och insulin är ett livsnödvändigt hormon som man behöver för att kunna ta till sig kolhydrater och annat socker. Och typ 1-diabetes, för att utveckla typ 1-diabetes behöver man en ärftlig risk. Man behöver en genetisk ärftlig risk som man kan bestämma om man tittar på blodprov. Men man börjar då av någon anledning attackera saker som finns inuti betacellen. Och då utvecklar man något som heter autoantikroppar till betacells autoantigen. Och då undrar vi vad det är som triggar igång det här att man utvecklar autoantikroppar mot antigen inne i cellen och om vi kan förhindra det. I TED-studien så följer vi barn och vi följer 6 000 barn i den här studien som har en ärftlig risk för diabetes. En lite ökad risk att utveckla diabetes. Och den här studien pågår i ett antal länder i Sverige, i världen och är faktiskt världens största studie där vi följer barn med en risk för diabetes för att ta reda på vad det är som startar sjukdomen. Och det bland annat som vi har hittat i den här studien är att de här autoantikropparna som är ett tecken på att det är en process på gång, de kommer tidigt. Redan vid 1 års ålder eller lite efter 1 års ålder så kan man hitta såna här autoantikroppar som visar att man håller på att utveckla sjukdomen. Och de första som kommer på de yngsta barnen är ofta det som kallas insulinautoantikroppar. Det är alltså antikroppar mot det kroppsegna insulinet och det är den röda stoppen här. Och sen om man utvecklar antikroppar lite senare så är det ofta en annan sorts antikroppar. Och då kan man fråga sig, är det olika saker som triggar igång det här? Är det olika saker som gör att man börjar utveckla antikroppar mot insulin eller mot GAD? Och då letar vi i den här studien efter vad det är som triggar igång det här. Vad det är som triggar igång att man startar med insulinautoantikroppar eller GAD-autoantikroppar. Och hur gör vi då det? TED-studien är en ganska jobbig studie att vara med i, på ett sätt. För att man tar en väldans massa blodprov. Alla de här pilarna är blodprov, de röda pilarna. Och de svarta pilarna där uppe är avföringsprov. Så man tar också väldigt mycket avföring. Och det här gör vi för att vi ska kunna, om man börjar utveckla såna här autoantikroppar, så ska vi kunna plocka ut proverna innan. Och se, vad är det som har hänt innan man börjar utveckla detta? Är det ett virus? Är det någonting i kosten? Vad är det som har hänt egentligen? Och då bland annat i studien just nu så håller man på att undersöka alla de här avföringsproverna för att se vad är det de här barnen som utvecklar antikroppar utsöndrar i sin avföring för att se, är det någonting där som faktiskt vi kan förhindra så småningom? Och så småningom då så kan man också se vad är det som händer. Varför tar det olika lång tid för olika barn att utveckla diabetes? Och i TED-studien, så den pågår och där vi håller på med en massa analyser. Men det har kommit ut en del resultat som kan vara spännande att höra om. Bland annat så har man sett att om barn får probiotika väldigt tidigt i livet så har man en något minskad risk att utveckla typ 1-diabetes eller antikroppar. Vi har i en annan studie tittat på tidiga
stressfaktorer i familjen och sett att det ökar, om man har en allvarlig stress i familjen så kan det öka risken för barnet att utveckla diabetes. Och det tittar vi nu på TED-studien också. Vi har sett att tillväxten på barnen kan ha en viss betydelse för när eller hur de utvecklar autoantikroppar och diabetes. Och vi har sett att infektioner under tidigt liv också kan ha en betydelse för utvecklingen av diabetes. Och infektioner är fortfarande ett hett tips. Det kan vara olika infektioner beroende på vilken antikropp man bildar först, men infektioner är ett hett tips fortfarande. Prediktion är ju egentligen, kan man förutsäga att ett barn ska få diabetes? Och då vet vi att om man har utvecklat sådana här autoantikroppar, om man har utvecklat mer än en autoantikropp, insulinautoantikroppar och GAD-antikroppar eller IA2-antikroppar, då har man en väldigt hög risk att utveckla diabetes. Då är man egentligen i ett förstadium till diabetes. Och de barnen som har två eller flera autoantikroppar, de har faktiskt en 70% risk att utveckla diabetes inom 10 år. Och som ni ser på den här linjen så börjar man ju närma sig 100% när man följer 20 år. Och då har man diskuterat om diabetes faktiskt har olika stadier. Man har en ärftlig risk och sen är det någonting som triggar igång den här processen att starta. Den här triggern som jag pratar om som sätter igång de här autoantikropparna. Och sen så får man en immunrespons. Kroppen börjar attackera sina betaceller. Och så småningom så får man 2 autoantikroppar och då har man ett förstadium till diabetes. Och därefter får man mer än 2 autoantikroppar, eller 2 autoantikroppar och mer. Så, nu ska vi se. Då är man på väg till diabetes. Och sen så småningom så hamnar man på det stadiet som vi brukar kalla typ 1-diabetes. Det är då man kommer in med symptom. Man kissar mycket, man är trött, man går ner i vikt och man är jättetörstig. I de här studierna följer vi en massa barn som har en risk för diabetes. Och då kan man fråga sig, är det egentligen något bra för de här familjerna att bli följda i studien och att vi följer barn med ökad risk? Och det vi har sett då är faktiskt att man hittar dem tidigt. Vi hittar de här barnen mycket tidigare än vad man skulle hittat dem om de inte hade följts innan. Och det har vi visat i studier i TEDDI-studien bland annat, att de barnen som följs innan diabetesdiagnosen, de har en mindre risk att insjukna i det man kallar ketoacidos, syraförgiftning. Och som det ser ut idag så är det ungefär 17% av barn som kommer in med diabetes som har en syraförgiftning vid diagnosen. Och i TEDDI-studien så är det nästan inga. Utan där hittar vi dem ibland helt utan symptom och väldigt tidigt i förloppet. Och då kan man fundera på, är det något bra med det då? Förutom att man inte blir jättesjuk när man får sin diabetes. Och då har vi gjort så att vi har tittat på TEDDI-barn och så har vi jämfört dem med barn som har inte följt sitt TEDDI innan. Och i en studie där vi har följt dem efter diabetesdiagnosen. Och då ser man att de barnen som har följt sitt TEDDI har ett lägre HbA1c, det här långtidssockret, när de kommer in i sin diabetes. Och de har också mer insulin kvar när de börjar sin diabetes. Och man ser också att de här familjerna är de har kanske blivit förberedda innan diagnosen, så de klarar det lite bättre. Barnen har lite mer C-peptid kvar, vilket gör att det blir lite lättare för dem också. Vilket gör att de här barnen kanske har det lättare, i alla fall första 2 år efter debut. Men däremot så skyddar man inte för att betacellerna ska stanna kvar. Det är inte så att man kan behålla sina betaceller bara för att man hittar dem tidigt. Utan även om man går in med insulin tidigt så försvinner betacellerna. Och den här bilden visar att den svarta linjen är kontrollerna och den röda linjen är de barnen som har följts innan. Och man ser att de börjar högre, men ni ser att det är parallella linjer. Det, liksom betacellerna försvinner i alla fall. Och det hade ju varit jättebra om man hade kunnat stoppa upp processen med det här. Men det kan vi faktiskt inte. Men däremot så har vi sett i en annan studie där vi också följt barn innan diagnosen att barnen som har hittats tidigt har ett bättre HbA1c lång tid efteråt och faktiskt upp till 5 år efter debut. Och om det beror på att man
är lite mer van vid diagnosen när man får sin diagnos, eller om det beror på att de här barnen faktiskt, att kroppen på något vis får ett minne av att man ligger som man ligger när man får sin diabetes, det vet vi inte ännu. Men det är ju en fördel för barnen. Så den andra saken vi vill när vi följer barn med sån här ökad risk är ju att man funderar på, kan man förhindra då diabetes? Antingen förhindra det de som har en genetiskt ökad risk, eller när man väl har börjat utveckla autoantikroppar när processen är igång. Och det är det vi kallar prevention. Och då finns det lite olika typer av prevention. Antingen så kan man... Ska vi se om den... Nu? Nej. Den är lite... långsam. Antingen kan man göra det vi kallar sekundär prevention, som är att man försöker förhindra processen när den väl är igång. När man har utvecklat de här autoantikropparna, när vi vet att man har en väldigt, väldigt hög risk att utveckla diabetes, så går man in och försöker stoppa processen. Eller så kan man försöka med det som kallas primär prevention, det vill säga man försöker egentligen stoppa processen innan den har börjat. Man försöker göra någonting med de här barnen som har en ökad risk, bara en ökad ärftlig risk, och se om man kan förhindra att man alls startar den här processen, att de här autoantikropparna kommer. Och det har gjorts ganska mycket studier med framförallt sekundär prevention. Och tyvärr så är det faktiskt så att vi hittills inte har lyckats. Det finns några studier som är lovande, men där är inte någon som riktigt har lyckats stoppa processen när den väl är igång. Man provade bland annat med att ge oralt insulin, det vill säga insulin i munnen, så att barn, och det här var också vuxna, fick äta insulin en gång om dagen. Och det insulinet bryts ju ner i magsäcken, så det funkar inte som vanligt insulin. Så det är därför man kan liksom inte ta tabletter med insulin när man har diabetes. Utan det man vill då göra är att man vill få immunförsvaret som finns i slemhinnorna att vänja sig vid insulinet, så att man inte attackerar betacellerna. Och då hade man en viss effekt med fördröjning av diabetes i en undergrupp i den här studien. Men där är fler studier då som är på gång. Men det vi nu vill göra är att vi vill ge barn med ökad risk för diabetes, ökad ärftlig risk med diabetes, oralt insulin redan från väldigt tidigt i livet, för att se om vi kan förhindra att man alls börjar utveckla de här insulinautoantikropparna som kommer väldigt tidigt i livet. Och då är det en studie som heter POINT. ASTRID är en screening och POINT är den här själva studien. Och det är en multicenterstudie som pågår i Tyskland och Polen och England och Belgien och här i Sverige. Och det går till så att föräldrar, när man ska få ett barn, så blir man tillfrågad om studien redan på mödravårdscentralen. Man får information och får reda på att det här är en studie som är på gång. Vill ni vara med i den här studien? Och om man då skriver på ett samtycke, så tar man ett prov i förlossningen och då tar man det på navelsträngen på barnet. Och navelsträngen känns det ju inte när man tar ett prov från. Så att det här är ett helt ofarligt prov att ta som inte gör ont. Och det provet analyserar man då för gener eller ärftlig risk för diabetes. Och då har vi i de här tidigare studierna sett att man kan faktiskt hitta barn med 10% risk att utveckla diabetes om man tittar på ett antal gener och liksom kombinerar ihop dem. Och de barnen då som har en väldigt hög risk, 10% risk att utveckla tidigt diabetes och insulinautoantikroppar, de tillfrågas att vara med i den studien POINT med oralt insulin. Och sen så har vi faktiskt en annan studie för de som har högst risk att utveckla celiaki, som också är en autoimmun sjukdom, där de tillfrågas att delta i en annan studie där man försöker förebygga celiaki. Och vi inkluderar de här barnen från 4 till 7 månaders ålder, så de är ganska små när de ska tas in i studien. Och de ska ta det här orala insulinet en gång om dagen tills de är 3 år. Och då är det små kapslar som man liksom strör på maten och så får de det i munnen. Och studien är placebokontrollerad. Det betyder att en del av barnen kommer få verkningslöst och en del kommer få oralt insulin som är oralt insulin. Och så måste man göra för att kunna utvärdera effekten. Och det är en slags immuntolerans kallas det. Vi försöker vänja kroppen vid det här insulinet så att man inte ska utveckla de här insulinautoantikropparna. Så att inte den här processen ska sätta igång. Och vi har just nu plockat in de första barnen i den här studien. Så för att sammanfatta så är typ 1-diabetes en autoimmun sjukdom där kroppens eget immunförsvar reagerar mot de cellerna som gör insulin. Och då får man brist på insulin
och kan inte ta upp kolhydrater och socker i kosten. Och vi vet fortfarande ännu inte vad som triggar igång det här och vad som sätter igång den här autoimmuna processen. Men vi vet att virus är nog faktiskt ett hett tips fortfarande. Sjukdomen startar ofta tidigt och man kan få autoantikroppar redan första levnadsåret. Och har man multipla autoantikroppar, alltså två eller flera autoantikroppar, har man en väldigt hög risk att utveckla diabetes. Man kan förutsäga vilka barn som ska få diabetes genom att titta på genetisk risk och också titta på såna här autoantikroppar. Och om man hittar dem tidigt, om man följer dem så får de en diabetes i ett tidigt stadium och man kan minska risken för ketoacidos, men kanske också på sikt få ett bättre HbA1c. Och i Astrid så screenar vi barn för risk för diabetes vid förlossningen för att försöka plocka in dem i POINT, som är den här immuntoleransstudien med oralt insulin, för att försöka förhindra diabetes. Och precis som Teddy sa i början, då kanske man slipper alla de här sprutorna och injektionerna om vi lyckas med detta. Men det får vi väl se, det är framtiden som får avvisa det. Tack! Jag är så imponerad av och glad för den här fantastiska forskningen och kunnandet som finns just här, just nu, där vi bor. Är det inte fantastiskt så lyckligt lottade vi faktiskt är? Trots den här, som jag sa i början, skitsjukdomen. Frågor till Helena, någon? Vi har en fråga där ute, jag kan upprepa den. Du får en mic nu. Ja, jag har två frågor. Min första fråga är när man kommer att se räknat resultatet från den här studien Astrid är tillgänglig. Det är den första frågan. Den andra frågan är att jag har hört på en föreläsning att man har spekulationer kring om högt intag av D-vitamin kan förebygga typ 1-diabetes. Mm. Och jag undrar om det finns några seriösa vetenskapliga studier gjort på detta med D-vitamin. Om vi börjar med POINT så kommer den här studien gå till 2022. Stämmer? Jag ser Jeanette här någonstans. Är jag rätt datum nu? 2023. Det är ju så att man måste följa dem ett antal. Det är 1040 barn som ska in i studien och vi håller på att inkludera och sen ska vi följa dem. Så 2023 kommer vi att kunna knäcka resultat ur den studien. Den andra frågan om D-vitamin. D-vitamin är ju, det är ju lite spännande med D-vitamin. För D-vitamin känns ju som om det kan förebygga väldigt många olika sjukdomar på väldigt många olika håll och kanter. Men det finns ju egentligen inte någon studie som säger att D-vitamin verkligen kan förebygga typ 1-diabetes. Man kanske kan minska risken lite grann. Och D-vitamin har en effekt på immunförsvaret så det är möjligt. Men det finns inte någon riktig studie som visar att D-vitamin minskar risken att få diabetes. Men det görs studier och där finns studier på gång både med D-vitamin under graviditet och förlossning och så vidare, D-vitaminnivåer. Och sen så i Teddy-studien görs det också analyser på just D-vitamin hos både mammor och barn. Så att dubbla dosen D-droppar, det kommer, alltså vad vi vet, inte göra något. Nej, men jag tror att det är ganska bra att dubbla dosen D-droppar allmänt, för jag tror att man stärker immunförsvaret i Sverige. Om man tittar på barn just på vinterhalvåret så har ju alla barn låga D-vitaminnivåer nästan. Att man använder D-droppar på barn som är små, precis som man ska göra enligt rekommendationerna i alla fall, det tycker jag absolut att man ska göra. Upp till den åldern som man ska göra. Men sen tror jag inte det skadar att ta lite extra D-vitamin. Man ska inte ta för mycket bara. En kompis till mig med diagnos, han sa en gång att han trodde att när han var liten hade han fått ADHD-droppar. Tyckte jag var lite roligt sagt. Det känns jättemärkligt. Alltså du är den talare jag någonsin har haft på en scen som allra flest gånger har nämnt mitt namn. Det kan jag garantera. Härligt! Det är ett bra namn på en studie. Ja, verkligen. Har ni fler frågor till Helena? Försök fånga henne här emellan. Jag vet inte hur länge du kommer kunna vara kvar. Ja, jag är kvar en stund. En stund i alla fall. Utmärkt. Tack så mycket, Helena.